61 61 61 Redni brojevi Ordningstal Ordningstal Prvi mjesec je siječanj Den första månaden är januari Den första månaden är januari Drugi mjesec je veljača. Den andra månaden je februari. Den andra månaden är er februari. Treći mjesec je ožujak. Den tredje månaden je mars. Den tredje månaden är er mars. Četvrti mjesec je travanj. Den fjärde månaden är april. Den fjärde månaden är april. Den femte månaden är maj. Den, femte månaden är maj. Den sjätte månaden är juni. Den sjätte månaden är juni. Sest mjesezie pola godine. Sex månader är ett halvår. Sex månader är ett halvår. Sietjang, Veljacja, Ozujak. Januari, februari, mars. Januari, februari, Mars, Travanj, Svibanj, ilipanj. April, maj och Juni. April, maj och Juni. Sedmi Mesecje, Den sjunde månaden är juli. Den sjunde månaden är juli.

Listopad. Den tionde månaden är oktober. Den, tionde månaden är oktober. Jedanaesti studeni. Den elfte månaden är november. Den elfte månaden är november. Dvanaesti den tolfte månaden är december. Den tolfte månaden är december. Tolv månader är ett år. Juli, augusti september juli, augusti, september, listopad, studeni, i prosent, oktober, november och december, oktober, november och december